Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi prata om någonting otroligt kontroversiellt från TikTok. Vi ska nämligen prata om TikTok-Frida och hudfixarens egna hudvårdsmärke Zero BS Beauty. Och det här är ett otroligt kontroversiellt släppt för ett tag sedan. Och jag köpte de här för mina egna pengar och gjorde en liten första impression på TikTok. Och sen nu då så har jag testat dem semi-exklusivt, för det här är ju inte en komplett rutin sedan de släpptes. Och nu har jag då byggt mig en uppfattning om vad jag tycker om Zero BS Beauty. Lite background, TikTok-Frida är ju, jag tror fortfarande, Sveriges största TikTokare. Och hudfixaren har ett hudvårdskonto på TikTok. Och de tillsammans har slagit ihop sina huvuden och investerat sina tid och pengar och kärleksfulla allt sitt kärleksfulla arbete i produkterna från Zero BS Beauty. De släppte tre stycken produkter till att börja med. Vi har en rengöring, vi har ett serum eller ett elixir och vi har en dagkräm. Och jag ska ge er mina fulla tankar på detta. Jag vill börja med att säga att jag inte direkt kompis med någon av dem. Jag tycker jättemycket om Frida, jag har träffat henne flera gånger. Jag tycker hon verkar som universums sötaste tjej. Och jag är så glad att hon har tagit stegen till någonting helt nytt och roligt. Du vet, det är alltid spännande när influencers gör det, tycker jag. Jag är inte heller någon hemlighet att jag och hudfixaren inte alltid har gått superbra ihop. Och jag vill prata om det för att jag tycker att det är relevans för den här recensionen. Anledningen till varför jag inte har tyckt så jättemycket om hudfixaren är för att han har en approach på sina kanaler som är väldigt huggigt. Det är väldigt negativt, det är väldigt huggigt. Och jag har sagt det förut och jag tänker säga det igen, att ge positiva recensioner för att ge falska positiva recensioner till sina följare för att till exempel sälja mer produkter via reklamlänkar eller få mer samarbeten och sånt, är bättre nästan än att med flit vara negativ för att få views. Att säga att saker är dåligt, att skrämma upp både konsumenter, sina följare och så vidare till någonting negativt. Jag har ett jättestort problem med att man med flit anklagar influencers, kändisar, hudvårdsmärken, vad det nu än är. Att man hugger på dem bara för att man kan och att man vet att det är visningar. Jag gillar inte det. Man kan vara ärlig, rak, alla de här sakerna som jag förhoppningsvis är och jag förhoppningsvis tycker ni tycker att jag är, utan att vara som en jävla orm liksom. Och jag ber om ursäkt om ni tycker om hudfixaren. Och jag ber också om ursäkt, jag är helt övertygad om att han kommer se den här videon. Och jag känner inte dig som person och du är säkert en superfin person, men jag har jättemycket problem med den typen av marknadsföring på sina kanaler, vilket ni allihopa vet och du också vet för den delen. Med det sagt så vill jag att ni ska ha det i bakhuvudet när jag recenserar de här produkterna. Man kan aldrig ge en 100% ärlig recension, för att jag har ju erfarenheter som speglar sig i mina tankar och tycke. Och här har ni ju, ja, ni vet ju redan att jag är på ett visst sida i det här ledet. Men om vi ska prata om hudvårdsprodukterna, så är jag så taggad. Alltså jag har testat de här hårt. Alltså jag har då köpt de här på lansering och började använda dem. Ni ser, jag har använt ungefär halva serumet. Ja, kanske lite mer än halva rengöringen faktiskt. Och sen så har jag använt ungefär halva dagkrämen. Det första som jag verkligen tycker om, men som jag tyvärr tycker är lite onödigt, men låt oss prata om det, det är förpackningarna. En av de största grejerna varför jag tror att de här produkterna är så otroligt dyra, för det är vad det kontroversiella varit, att folk tycker att det här släppet med hudvård är extremt dyrt. Och det är dyrt, det här är en av de dyraste rengöringarna jag någonsin har testat, och jag köper på riktigt skönhet för typ miljoner per år. Det är inte ens att överdriva. Det är typ den dyraste rengöringen jag någonsin har betalat för. Så prispointen är definitivt hög. Men det som egentligen är problemet är egentligen nog inte det höga priset, utan det är att många människor tycker att målgruppen som TikTok-Frida och hudfixaren har inte matchar med priset. Förstår ni vad jag menar? Och det kan jag hålla med om. Med det sagt, hade de släppt jättebillig hudvård, tänk priser med CeraVe eller något annat, då hade ni, då hade
sannoliken ält över detta också. Och jag har sagt det här till Frida, för att jag har träffat Frida efter att de lanserade det här. Och jag har sagt det att det går inte, jag är ledsen, det går inte att göra hela målgruppen nöjd. Och jag har som sagt inte några problem med den dyra prislappen. De som har pengar och vill spendera pengarna på det kan göra det. Och de som inte vill det, gör inte det. Ni vet att jag använder saker som kostar 25 kronor och också 1000 kronor. Så att jag tycker verkligen att det finns ett, det finns en målgrupp för det här. Men jag kan förstå vad de menar också med att man är lite förvirrande när det kommer till sin målgrupp. Men anledningen till, en av de största anledningarna till varför jag tror att priset är så otroligt högt, är en av de dyraste sakerna i en, gud vad det kliar här på mitt lock, i en produktionskedja. Och det är nämligen förpackningarna. Det här är serumet. Och det här är en refill-system som ni förstår. Jag antar, jag är osäker på om det finns på hemsidan nu, men jag antar att det kommer i alla fall, att den här delen sen kommer att gå att köpa, så att du inte behöver köpa den här plasten flera gånger. Supertrevligt med ett refillsystem. Pumparna är också extremt bra. Nu slösar jag en pump här. Extremt bra, kloggar aldrig, muckar aldrig, ingenting sånt. Jag ska inte slösa serumet helt, mina händer får bara en supertreatment. Men personligen så hade jag ju kanske tänkt att man hade kunnat spara in lite på förpackningarna för att få ner priset lite grann. Pumpen på rengöringen är den bästa pumpen som jag någonsin har sett på någon produkt någonsin. Jag älskar pumpen, jag ska slösa en. Jag ska bara ta en liten, jag bara håller upp min papperskorg här lite. Den är så smooth. Jag kan inte förklara med ord hur mycket, alltså jag tänker på sånt här så mycket som testar så mycket produkter. Jag älskar den här pumpen, jag älskar hela den här förpackningen. Förutom utseende, det har jag också gjort väldigt klart till mitt första intryck, att jag tycker att de är fruktansvärt fula. Alltså jag är så ledsen. Jag gillar egentligen tanken på att det är färg och allt så här, men de här ser så billiga ut. Det här ser ut, i mina ord, det här ser ut som ett MLM. Alltså ett multimarket, nej vad är det, multilevel marketing brand, typ jag vet inte, Mary Kay, Oriflame, lalala. Och jag vet inte, hade jag släppt ett eget hudvårdsmärke, då hade jag inte velat kategoriseras med den typen av branding. Jag är ledsen, jag hade inte det. Det är liksom alldeles för mycket text, det är alldeles för mycket symboler. Den här loggan alltså, de har alltså använt American Horror Story texten, vilket det inte, jag vill bara säga, poängtera, för jag vet att några ska göra om det på TikTok. Det är lagligt verkligen, man kan inte copyrighta en hel typsnitt liksom, så de har inte gjort något fel. Alltså nej, jag gillar verkligen den här lilla fjäriluringen eller vad det är, men inte texten, alltså herregud. Och du vet, det är så här, förlåt, men och förpackningarna i sig, sjukt hög kvalitet, 10 av 10, jag har ingenting att gnälla över. Alltså mängden gånger jag har tappat den här jäveln i golvet, och du vet, jag har kakelgolv på mitt badrum, och jag tänkt varje gång att nu gick den här jäveln sönder. Inte gått sönder, absolut ljuvlig förpackning på det sättet, om den bara hade varit lite snyggare. Med det sagt så är det som det är. Nu pratar vi mer om hur produkterna och ingredienserna har funkat för min hud. För er som inte vet, det lite background, jag har torr hud. Jag har tidigare haft en semikänslig hud, jag har inte speciellt semikänslig hud längre. Så här på vintern, precis som jag kliade innan, så har jag lite eksem på ögonlocken och runt munnen som de flesta av oss har. Lite då och då, det är ingenting permanent, det brukar dra sig tillbaka när vädret stabiliseras lite mer. Du vet, det inte går från varmt till kallt, kallt till varmt hela tiden. Ja, jag har som sagt en torr hudtyp och kan bara recensera de här produkterna utifrån min egna torra hudtyp. Jag kan också säga det att jag har inte speciellt mycket problem med den här typen av, alltså mycket utav de här produkterna är väldigt fokuserade på pigmenteringar och typ sånt, och jag har inte de problemen, men jag kommer till det. Vi börjar med rengöringen. Största anledningen till varför det här är ett big fat no är prislappen. Alltså jag kan inte, förlåt, men jag tänker inte, jag har använt lite mer än hälften skulle jag säga, och jag har använt de här produkterna lite mer än en månad. Jag kan inte motivera prislappen på en rengöring på någonting som sköljs av. Jag kan inte det, jag håller mig 100% vid min Nivea CeraVe Cetaphil. Ni vet att jag älskar att testa dyra grejer också, och det finns en del dyra rengöringar som jag verkligen tycker om. Men det finns också några andra saker som gör att jag inte någonsin skulle köpa om den här. Det är så jävla mycket ingredienser i den här. Det här är alltså de ingredienserna då som de liksom har vad ska man säga, skrytit om, alltså använt som en marknadsföringsgrej. Aloe vera, chamomile flower, green tea, centella aesthetica, calendula flower, CBD, vitamin B3, vitamin E. Det är också något 11% calming och strengthening antioxidantkomplex. Det är väl antagligen de ingredienserna i en cocktail liksom. Och jag är liksom såhär, men shit, det ska av min hud om 15 sekunder. Det hinner inte göra ett jävla dritt. Och den gör ont i ögonen.
Jag får inte, vi snackar inte ont som allergisk reaktion, ont, vi snackar, den gör ont och får ont i ögonen som att jag råkar spruta mig själv med parfym och bara, det tar liksom en minut eller tre innan det slutar göra ont efter att jag har rengjort ansiktet. Och jag kan inte använda en rengöring som inte jag kan använda runt ögonen. Även om jag använder en oljerengöring i första hand och sen använder den här för att rengöra ansiktet, så kan jag inte ha en rengöring som gör ont i ögonen. Allt kan göra ont i ögonen, it's fine. Det kanske inte för mig, jag kanske har känsliga ögon. Jag brukar inte ha det, men vad vet jag. Det finns någonting där jag är känslig mot. Men jag kan inte motivera det här köket. Köket, ja det är ett kök hörni. Nej men jag kan inte motivera det. Älskar pumpen, jag tycker konsistensen är härlig. Den torkar inte ut min hud. Och jag skulle också säga, jag skulle våga påstå att jag tycker också att den lugnar min hud. Otroligt trevligt, men lägg inte de här pengarna på rengöring. Gör inte det bara. Om ni inte är tvärrika. Är ni tvärrika, gör vad fan ni vill. Men jag är inte tvärrik, du är inte tvärrik, gissar jag. Eller det kanske det är. Och i sådana fall kan du inte köpa en liten, en liten, jag vet inte, köp vad du vill, gör vad du vill. Men jag bara nej, I would never. Och det är vad jag tycker om det här. Det är en okej rengöring, men inte för det prislappen. Sen hoppar vi över till serumet, som skulle ha varit mitt nästa steg då. Och det här är alltså deras Dark Spots Eliminating. Jag tycker det är svårt. Jag vill läsa det som Illuminating, men det är Eliminating Elixir. Och här är vi på samma problem igen. Förpackningen har vi redan pratat om. Här har vi då samma sak igen. Multifunctional Brightening Context. Det är, jag kan inte säga helst de här orden. Acelic Acid, CBD, Transexamic. Jag kan inte säga det heller. Det är en ganska vanlig ingrediens numera. Den har verkligen gjort ett uppsving. Hur som helst. Pantenol, peptider, aloe vera, niacinamid och så vidare. Direkt vid mitt första intryck så tyckte jag att det här gjorde lite ont. Jag blev också lite röd. Nu när jag har använt den här. Jag blev inte röd, det var inte långvarigt. Men jag blev röd, lite irriterad. Jag var lite rädd första veckan eller så när jag använde den. Men ganska fort så skrev Zero BS Beautys egna TikTok liksom till min TikTok. Och kommenterade att det kan bli så på torr hud. Eller på blöt hud, nej på torr hud. För att ja, det är någon ingrediens här i som gör detta. Jag tyckte att det gick över, så min hud vande sig lite vid det. Jag tycker riktigt bra om det här serumet. Jag var absolut skeptisk först. Är det någonting som jag skulle lägga den här pengen på regelbundet, så är det ett serum. Det är där man vill lägga liksom majoriteten av sina pengar. För det är där du verkligen kommer att se tydlig skillnad mellan kvalitetsingredienser och inte kvalitetsingredienser. Jag gillar inte jättemycket att det här är en cocktail av så otroligt mycket ingredienser. Jag tror att man hade kunnat skala av ganska mycket av det här och fortfarande fått en ganska, ett ganska trevligt serum. Jag har också lite problem med doften. Färgen har jag inget problem med. Den syns inte på huden trots att den är gul. Nu så syns inte det på huden att den är gul när den väl kommer på min hud. Nu är jag dock blek AF, men ni förstår. Doften störde mig också lite i början, för de är ju inte parfymsatta överhuvudtaget. Men de luktar därför lite röv på grund av att ingredienserna helt enkelt gör det. Jag gillar det här serumet. Jag tycker också att det är, potentiellt så skulle jag köpa det här igen. Och jag skulle också potentiellt rekommendera det här om du har problem med hyperpigmentering och sånt. Jag har haft en hel del hyperpigmentering på min överläpp. För att jag tidigare när jag var yngre, alltså nu snackar vi ganska länge tillbaka, har haft väldigt mycket eksem. Och när jag var liten och inte visste någonting om huden och hudvård, alltså vi snackar barn, liksom tidigt tonår, då smallade bara alla läkare i hela världen på kortison på och bara, det kommer bli bättre. Det blir aldrig bättre av kortison, skit i det. Och därför så har jag alltid haft lite av en musche. Jag vet inte. Jag vet inte om jag luras eller om jag lever i en illusion. Men jag tycker att den har blivit bättre. Så vet du vad, jag kommer faktiskt att fortsätta använda den här framförallt. Alltså jag kommer säkert fortsätta använda dagkrämen också, som ni kommer se. Rengöringen tror jag att jag känner mig ganska färdig med. Om det är någon i min närhet som vill testa så får de det liksom. Jag kommer framförallt fokusbehandla lite mer på de ställen där jag känner att jag behöver pigmentering. Utöver det så får jag en fin lyster, den är schysst under smink. Fin lyster, schysst under smink. Fina resultat. Min hud känns allmänt spänstig och glad och återfuktad när jag använder serumet ifrån Zero BS Beauty. Så jag säger ja. Jag säger nej, jag säger ja. Jag önskar att den var lite billigare. För jag vet inte om jag tycker att den är riktigt så. Det är inte så att jag har vaknat en dag och bara, jag ser ut som Askungen. Är Askungen något man vill se ut som? Eller du vet så här, ja, hon är väl en
prinsessan då, tänker jag. Men ni förstår vad jag menar. Jag gillar den verkligen. Älskar den inte, men jag gillar den verkligen. Jag kommer absolut att använda slut på den. Inga tveksamheter. Och sista produkten är Mix och Max Boosting Cream. Också, helvete vad långa namn. Fan alltså. Det är inte sexigt, jag tycker inte det. It gives MLM eller så här något konstigt doktormärke från Australia liksom. Okej, det här är i alla fall, det står att det är 5% revitalizing complex. Det är också ceramider, pantenol, något jättesvårt ord som jag inte tänker försöka uttala. Det är CBD, aloe vera, kamomill, hyaluronic acid, COQ10. Det vet inte jag ens vad det är. Men det här är i alla fall en barriärstärkande, återfuktande, lystergivande, bäst av de tre. Älskar, alltså den här har jag använt, jag tror också att ni ser det, ja, typ halva ändå, använt mycket. Så ni får inte glömma bort att jag också sminkar mig ganska många gånger på en dag och så. Och därför kan jag ibland smörja mig 3-4 gånger på dagen. Så om ni tycker att jag använt ganska mycket, jag tycker att det är ganska standard i användning. Jag behöver så mycket som jag i regel behöver från andra märken. Men hur som helst då, oj då. Man drar alltså upp den och så kommer pumpen upp. Grejen med den här är konsistensen är ljuvlig. Den är rik och gelig, men den är inte, och ni ser dock att det blir lite så här dock. Ni vet, det här var lite torkat i pumpen, trots att jag använde den här på riktigt när jag filmade den här looken till en annan video som kommer senare på kanalen. Det är bara några timmar sen. Konsistensen är superrik men inte fet. Den är inte oljig. Jag upplever inte heller att den är, ni vet, så att den blir flötig på huden om jag inte har något smink och så. Återfuktar verkligen min torra hud. Sitter jättefint under smink. Jag såg att det var någon, undrar om det var Alkin kanske, på TikTok som sa det, att hon älskar hur den sitter under smink. Och jag håller verkligen med, den sitter jättefint under smink. Jag har den som sagt under den här sminket nu. Och jag tycker verkligen att krämen är det bästa av alla. Om prislappen hade varit lite mindre. Jag är inte beredd att riktigt betala, fast det är jag ju, du vet, jag kan inte säga att jag inte är beredd att betala den dyra prislappen. För att jag köper så här dyr hudvård relativt regelbundet. Ni vet att jag älskar Mantel, jag älskar Neostrata. Du vet, de är där uppe och de kostar så här mycket. Problemet här blir att den här gör inte mer för min hud än vad till exempel min Q10 från Nivea gör, som kostar 150-100 spänn. Och jag älskar jättemycket saker i massa olika prisklasser. Och den här är supertrevlig. Någonting som jag dock reagerar framförallt på den här. Rengöringen har inte lika mycket problem med. Ingredienslistan är sinnessjukt lång. Det är ingenting negativt i det sättet att de har gjort någonting fel. De har bara valt att gå den rutten. Problemet med långa ingredienslistor för mig, och jag har pratat om det där med min hudterapeut så många gånger, och som sagt, jag har gått hos hudläkaren väldigt, väldigt många år också på grund av att jag, ni vet, har haft mycket eksem och så. Jag har fortfarande lite grann på kroppen, men väldigt lite. Det är att när det är så här långa ingredienslistor, då är det väldigt svårt att veta vad det är man ska utesluta, om man får en allergisk reaktion, om det är någonting som inte är bra. Det är svårt för dem att ibland kanske hålla upp produktionslinjer, för att det är mycket som kanske, ja, men du vet, man väntar från många håll och så. Ändå gulligt. Jag älskar att det står deras, jag har inte sett det innan. Det är typ deras initialer, så står det limited edition, first batch ever 2023, ändå gulligt. Hade inte sett det innan. Men jag gillar den här. Jag hade köpt den igen. Den luktar inte jättegott, den luktar ganska, ni vet, så här. Det är ju inga tillsatt parfym i sig, men den luktar väldigt mycket utav, du vet, så här, typ blomma. Alltså, de har ju använt ingredienser som kommer från växtriket, obviously, för att den är vegansk. Och det luktar så. Så är det med det. Det är vad jag har att säga om Zero BS Beauty. Jag vet att jättemånga av er tycker att jag bara ramlar, men det är svårt att recensera ett märke som är så otroligt hypat. Har ni några som helst frågor, då lämnar ni dem här nedanför. Jag ska svara på dem. Och om jag ska svara, om jag ska ge min ärliga åsikt på att folk gör mycket drama, så tycker jag att jag verkligen är på Zero BS Beautys sida ändå. Jag tycker att det är problematiskt att lägga så mycket på influencers axlar. Jag förstår, de har valt själva att starta ett märke, men fan, tycker du att det är dyrt, du vill inte köpa det, du kan inte köpa det, men köp det inte då. Alltså, vi har de här diskussionerna hela tiden när vi pratar om Kaja och det är så här, det är så här, jag fattar, men det här är ändå ordentlig hudvård som någon har gjort mycket eftertanke i.
Önskar att priset vore mindre, det gör jag. Önskar jag också att hus är billigare och utlandsresor är gratis, absolut. Men jag kan inte önska vad som helst. Oj oj, skål för det. Men superkul att testa, och jag kommer definitivt att testa fler produkter från märket i fortsättningen.